så var det då julagröten. Den vita gröten. Till skillnad från den grå gröten som man åt till vardags. Nu var det inte alltid den var gjord av risgryn som vi är så vana vid. Utan ibland så var den vita gröten gjord av bovete som odlades väldigt mycket här på Österlen. När man kokte gröten så la man den ju sen i en fin skål och sen ofta så gjorde man av kanel en stjärna så här i gröten. Det vet jag att min mormor också gjorde. Och det var väldigt praktiskt också för att när man åt gröt så åt man ju med sin egen sked. Alla hade var sin hornsked. När man hade ätit klart så slickade man åt den och satte upp den i en liten ställning, en liten hylla som fanns på väggen. Man hade sina initialer som man inte tog fel sked. Men om man då alla skulle äta ur en och samma skål så var det väldigt bra med de här kanelindelningarna. För då visste man att man hade en sån här tårtbit liksom att äta av. Annars fick man gå in på grannen så det var väl inte så populärt. Man skulle ju ha mandel i gröten också. Och nu har jag en mandel här jag stoppar i och petar ner den här. Så. Och den gången så var det inte så att man hade en tradition som sa att den som fick mandeln skulle gifta sig. Utan den som fick mandeln skulle faktiskt rimma, skulle ge de andra ett rim i stunden liksom, komma på ett rim. Och då kunde rimmet låta så här att denna gröt är kokt i en gryta och inte i en, vänta lite nu här, en gryta och inte i en, vad var det nu? Denna gröt är kokt i en gryta och inte i ett stop. Gud låter Måns och Elina komma ihop. Och nu när jag har kokt julagröten kan jag inte låta bli att ta en portion. Det är ju så gott så vi tar det. Och mjölk hade man också förr på gröten. Det var ju mejeriprodukter som annars man inte alltid åt färska. Det var ost och mjölk och så, men lite mjölk till gröten kunde man ha. Utmärkt. Så gott.